Vilken alldeles ljuvlig morgon det är idag. På väg till min lilla kolonilott. Men det har varit kallt i natt. De varnade för frost. Jag vet inte hur kallt ännu, men jag ska se hur det har påverkat trädgården. Och jag ser att grannens fina magnoliaträd fick sig en riktig kyss. Blommorna och bladen frös. Så tråkigt. Men som sagt, nu ska vi se hur trädgården har påverkats av den här nattfrosten. Ja, här av någon konstig anledning så brukar det vara lite skyddat. Jag vet inte om det är staketet som gör det, men det verkar som att rosen har klarat sig i alla fall. Men jag ser ganska direkt att mina fällningshjärtan, ser ni hur de hänger med huvudet? Och vissa blomskott av mitt löjtnantshjärta har torkat efter frosten. Men som tur är så finns det ju många fler som inte har påverkats. Så att jag tror nog att det blir en blomning. En ganska fin blomning till och med. Tulpanerna här ser fina ut. Och de är så söta. Och narcisserna också. Så här har det nog varit lite skyddat. Och det är bra för att jag har ju barrotade rosor. De är inte barrotade, men jag satte dem barrotade i höstas. De är lite känsliga, inbillar jag mig. Men det verkar som att det har gått bra med rosorna här. Den här rabatten kallar jag för Pirjo-rabatten. För att min granne på andra sidan staketet heter Pirjo. Kantnepetan är ny för i år, men den har också klarat sig fint. Ja, jag ser att silveraxen här, den hänger lite med huvudet. Så den har nog känt av frosten. Det har den gjort. Och här har tulpanerna definitivt gjort det. Men jag skulle tro att de kommer väl att resa på sig under dagen. För att igår så var de helt upprätta och nu hänger de. Ett tecken på frosten. Samma sak med de här tulpanerna. Så vi får se. Jag ska titta sen om ett par timmar hur de ser ut nu när solen är där och värmer upp dem. Pionen är ny för i år. Och den verkar ha klarat sig. Det är som sagt, man ser på tulpanerna, kanske för att de är högre upp. Den här pionen är ju högre upp än de nya. Den hänger ju också lite med huvudet. Likaså alium här har också känt av frosten. Och även de här tulpanerna. Hur är det på andra sidan då? Den här rabatten som är så ny för i år. Växterna har inte hunnit etablera sig. Men det är ju lite under tak. Så jag tänker att det kanske har blivit ändå ett visst sorts skydd. Julrosorna som jag satte för några veckor sedan. Oj vad de tar sig fint. Och här har jag till och med en knopp som det ser ut. Äppelträdet hade precis slagit ut när nattfrosten kom, men det verkar som att det har klarat sig väldigt bra ändå. Bina hittar i alla fall någonting att samla.
finns det någonting finare än äppelblom? Rabatten mot pilstaketet är ju i mestadels skugga, men det är ju skyddat här på ett annat sätt. Så där ser jag inga tecken på att någonting har känt av frosten. Panséerna tål ju frost. Så de är det inget bekymmer med. Tänk att jag minns inte att jag har planterat de där hyacinterna och jag börjar fundera om jag verkligen har gjort det. Det kan vara så att de fanns här redan när jag tog över koloniträdgården, men att jag inte visste att det låg lökar i jorden. Men så fina de är. Jag ser att vi har haft besök idag eller på morgonen här. Någon har tappat fjädrar. Jag vet att vi har koltraster här, men jag undrar om det här kan vara skata. Jag har nämligen sett att någon har varit och knipsat av huvudet på några tulpaner och låtit dem ligga på backen. Jag tror att det är skatorna som gör det. De är så nyfikna. Testar dem liksom och knipsar av och tänker, kan det vara någonting? Eller så leker de med dem. Men här ska ni få se beviset på att det har varit frost i natt. Ska ni få se här. Ser ni? Oj, ett tunt islager. Eller ska man säga ett tunt istäcke på fågelbadet. Japp. Men panséerna som sagt, de bryr sig inte. Så hur har det gått med hörnrabatten här? Ja, julrosorna, de bryr sig inte om frost. Och pionerna står ju upprätta, så att här har det nog klarat sig. Alltså det är så märkligt med frost, för att det kommer verkligen lokalt. Inte bara lokalt i stan, utan lokalt i trädgården. Vissa delar har drabbats och vissa inte. Så hela den här rabatten, som jag då kallar för min eftermiddagsrabatt, verkar ha klarat sig fint. Skönt. Eller? Ja, kanske. En liten kyss ändå, för att jag ser att rosen där, eller rosen, jag menar tulpanen hänger. Det gjorde den inte igår. Medan annars så ser det bra ut fortfarande. Och inte heller den här norrrabatten, så det är nollläge här, det blir så gott som aldrig sol där. Kanske en liten stund på sommaren, tidigt på morgonen, men annars är det alltid skugga. Eftermiddagssolen kan komma här på de här stjärnflockorna, men annars så får de också växa i skugga. De verkar som att frosten inte har varit här riktigt. Nu är fiberdukarna borta och ser fint ut under, som jag visste. Fiberduk är fantastiskt när det hotas med nattfrost. Skyddar fint. Och sen har jag tagit ut mina sådder från förrådet och ställt ut dem. I morgonsolen här så får de vänja sig lite. De är vana vid morgon- och förmiddagssol sedan de stod på balkongen. Annars så växer det väl lite sådär, måste jag säga, i mina kragpallar. Rädisorna och salladen heter det väl, ser fina ut. Men jag tycker att, vad har jag här då? Jag har ringblommor i hörnen. Och
de kommer väl. Och sen spenat, men det kommer så ojämnt och det måste bero på hur jag har sått. Eller på att jorden kanske var så luftig så att en del fröer hamnade för långt ner. Jag vet inte, jag kanske får så om det där lite för jag vill gärna ha spenat. Och här har jag ringblommor i mitten och sen har jag mangold 2 rader. Och det kommer det också. Lite jämnare än vad spenaten gjorde faktiskt. Och sen här så har jag sått vaxbönor. Men det är ju bara bra att de inte kommer upp för det är för kallt. Men jag sådde dem när jorden var ungefär 14-15 grader. Och det ska de ju ha, de gillar ju varmt vaxbönor. Och i mitten är det lite gräslök och ja, det är på väg upp det också. Mitt lilla sorgebarn, jordgubbskragpallen från förra året, där plantorna dog utan att jag förstod varför, har jag nu fixat till. Jag har planterat om den, jag har fyllt på med jord, jag har täckt med halm och jag tror nu att jag vet vad det var som hände förra året. Hur det kom sig att jordgubbarna dog och det var nog för att jag planterade dem för djupt. Jag har aldrig tänkt på det men jordgubbar vill inte stå djupt. Bladrosetten där i mitten där det kommer nya skott och så, de måste vara nästan ovan jord. De får inte vara under en massa jord. Och jag tror att jag i all välmening helt enkelt planterar dem för djupt. Så i år har jag undvikit det. De jordgubbarna som blommar det är väl de 2 plantorna som jag köpte. Samma sorts corona. Medan alla de andra är ju avläggare eller revor efter förra årets plantor. Så nu så håller vi tummarna för att de kommer att trivas mycket bättre. Då ska vi se hur det har gått med mina tulpaner efter nattens frost. Om de återhämtar sig eller inte. Ja, de där stora här har gjort det. Till och med öppnat upp sig mot solen. Fina va? Men inte alla. Den här som är samma sort fast och så en sämre lök för de blev aldrig lika stora. De tror jag inte kommer att repa sig. Även de här har hämtat sig någorlunda. Lutar lite fortfarande men har också öppnat upp sig mot solen.